Vad är det för uppdrag nu då? Lutveck. Det var en stackare. Men vad fan? Är det ont eller? Alltså ta min kill, vet du. Smutsigt. Det här är ju dumt. Och tack för den. Tack för den här. Ska vi testa att bygga den utan att beskjuta den ansiktet kanske. Jag tar den här. Fan, jag håller på att dricka här. Åh, kan du bara hoppa upp där så du snäll bara... Ja! Tack så mycket. Fan, material Polski. Vi ser Whippet alltid. Whippet my bay. Där har vi det. Hallå gubbe. Ramlar du ner? Ja. Oh. Snygg granat. Fan! Min hälsa! Där är något bus.
Åh, tråkigt. Ja, ditt svin. Att du överlevde där, damerna, det är lika chockerad som ni är. Fucking dubbel DP'ad. Med livet som fucking insats. Jag kan lika gärna posta på och farma här. Ofta har droppat den. Så gör med den. Det blir väl hälsa jag kan få. De är här. Man gör så. Jävla elakt. Vad ska ni mer här? Jag ska inte ljuga, jag är livrädd. Inte så många kvar. Jag var försiktig med att pika sånt där, vad jag har hört att det inte är bra. Ska undvika det helst. Kanske har vi tur så kommer det upp någon där på min lilla fälla. Ska inte ljuga dem här, jag är lite rädd. Jag är lite rädd bara. Men det har inte ens tittat. Glöm inte att tumma upp om ni gillar det här. Gillar ni inte. Kan ni tumma ner om ni vill. Det är tråkigt så va. Men det är vad som man gör. Det är ert val. Jag vet inte var de är någonstans. Det är, där var det bråk. Så in i bomben. Ser cirkeln här nu. Kanske måste avbryta. Hade haft en sån jump här vet du. Var är människorna? Ingen här uppe. Det är tre kvar, det är jag mot två. De är alltså en intensiv strid. Jag kommer att sitta där uppe. Där var en buse. Den cirkeln, Madonna. Skulle kunna ta mig dit och bygga upp ett bo direkt, känner jag. Är de två sista där, tror? Eller har vi någon som faktiskt är där nere? Jag vet inte vad den ena är någonstans. Där nere.
Där nere. Oh my god! Jag vet inte ens med på det där. Det blev bara slow motion.